20 år har inte gått. Vi är det som gått i 20 år. Tid som väg att tillrygga lägga. Dag för dag, år för år, liv för liv. På vägen hejdar vi oss vid varje vägskäl. Sätter vårt bomärke dit eller däråt. I tiden söker vi vägens själ. Målar, skulpturerar, fotograferar, skriver. Dess spår satt av våra sinnen, tättnade minnen, av våra ledsnade förhoppningar i en värld vars spår förskräcker. 20 år har inte gått, vi har gått väg efter väg, tid efter tid, från vägskäl till tidsskäl, ut med en blå flod i ett avlägset landskap, hit till vårt landskap. Predio daljavase, landskapet avlägsnar sig och blir minnen. Så skrev poet Robert Jacobson och lärde om vägskäl för 10 år sedan. Väga skäl för vägskäls 10 år. Nu är 20. Igår satt jag med min fru vid köksbordet och fikade och spelade jazzi. Och så sa jag plötsligt, jaha, där åkte framtiden förbi. Hon förstod inte vad jag menade, men på bussen som körde förbi så stod det Future. Det var en sån här varubiljett antagligen. Och det lät konstigt kanske när jag sa det. Där åkte framtiden förbi. Är det slut nu eller? Hur ska jag kunna förstå det här? Eller hur skulle min fru kunna förstå det? Jag tänker på det här med att förstå. Åsa Moberg sa förra veckan i ett tv-program apropå det här med vad meningen med livet är. Att meningen med livet är att förstå mer. Men konsten som Nina Bondesson så klokt pratade om igår ställer en massa frågor som kanske inte ens går att formulera i ord. Därför att de är inte textbaserade eller verbala. Det finns en massa saker som vi kan förstå ändå. Vi kallar det att förstå. Och då kanske det är så att jag förstår de här sakerna ganska lätt därför att de rör sig med bildkonventioner som jag är van vid. De som ska spela musiken här snart, de kanske kommer att spela kvartstoner, det är inte jag van vid särskilt mycket. Kanske lite från bluesen eller sådär, men det är bara en vanesak. Vilka idiom är det som styr oss? Varför har de hängt upp en massa trådar där? Massa sådana här frågor. Och då tänker jag att istället för att bara godta och acceptera det här som är invanda idiom, kanske jag måste utföra ett litet arbete tillsammans med min familj eller de elever som jag har eller jobbet, så kollegor. Eller så här, det kanske får kosta någonting att förstå. Förstår ni? Det kan innebära ett mentalt arbete att försöka förstå istället för att direkt stöta bort och säga usch, det där är ju inte svenskt eller någonting. Det kanske måste få kosta lite att hur ska jag bära mig åt? Jag kanske måste försöka sätta mig in i hur det har gått till att göra en sån här sak. Eller de där till exempel spadar, där är spadar. Ja, ställa en massa frågor. Obesvarbara frågor.
då tror jag att man växer som människa, för då kan man utöka sin begreppsapparat. Så att det är det jag, som jag tänker på när jag går runt här och tittar också, att ställ frågor till dig själv. Och de behöver inte gå och svara på, men istället för att bara säga nej, det där tycker inte jag om, det där var fult, eller det där var... Och så. Ställ en fråga istället och undra någonting, tänker jag. Och jag hoppas att vi kan göra under nästa programpunkt här också. Jag måste ju bara få säga att Jovica, vilken kille va? 20 år har han hållit på här och berikat inte bara Leksand utan hela länet då, med sitt arbete för kultur, inte bara konsten utan massa annat. Det är helt otroligt. Jag hoppas att jag bara instämmer, jobbet så här, vilken kille. Fantastiskt jobb att verkligen. Tack för det. Någonting vackraste som har hänt mig här i Dalarna är Etno. Jag har följt hur mycket jag kunde den här fantastisk initiativ, möte med olika musikaliska grupper med samma språk. Musik som bild eller som text har språk, har symboler som vi ska dela nu med er. Stort tack att ni kommer hit idag, Susanne, Peter och deras kompisar som ska musicera för oss. Varsågod. Hej på er. Peter Olsa här är en av ledarna för det här Etno-projektet. Förstå saker och ting. Det tycker jag var jättefint. Det är precis helt i linje med... Och jag har gått och funderat på mycket också det här med att som etnoledare så kan man utsättas för väldigt mycket musik som man verkligen inte förstår. För att vi måste ju alltså sätta oss in i till exempel när vi ska göra den här turnén att det, nu ska vi till exempel lära oss indisk musik. Därför att det är någon som från Indien som har tagit med oss och då måste vi göra någonting av det som funkar i det här bandet. Och det kan bli rätt svettigt ibland för att man kanske inte har hört några kvartstoner som vi pratade om innan, eller det kan vara skalor som inte finns på den här planeten, vad jag trodde i alla fall innan, eller så. Och rekordet var nog sydkoreansk musik. Och så skulle jag försöka göra någonting begripligt av det där. Det går nog bra liksom. Och jag tror att jag tog 2 eller 3 dagar att penetrera den musiken, men sen ser jag precis som att det är en värld som öppnar sig idag. Det här är ungefär, det är samma som samisk musik. Att det är samma typ av skalmaterial, så att det finns liksom gemensamma preferenser hela tiden. Och det här, vi ska köra igång med en låt från Finland. Och då, apropå det här med att förstå saker och ting då, Juliana från Brasilien ska lära sig en låt på finska, en finsk låt. Så vi börjar där, helt enkelt. Får jag också passa på att tacka er Dal-människor för att det var faktiskt här som hela Etno-projektet föddes en gång i tiden 1990. Och jag var själv en av de lyckliga deltagarna på det allra första Etnot. Idén som folk kring Falun folkmusikfestival fick att vi samlar ihop lite folk från olika delar av världen så får de lära varandra låtar och så blir det nog bra. Och det blev det. Det var verkligen en av de lyckligaste veckorna i hela mitt liv. Och sen har det här projektet växt och nu finns det Etno i alla världsdelar. Så att det här är ett fredsprojekt av stor vikt skulle jag vilja påstå. Välkommen. La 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 keli keito keli keito hollo no. Thank you.
Jag heter Maimo. Jag kommer från Estland. And we are going to play two tunes from southern part of Estonia. They are tunes which represent the music of this part where Estonian music and Russian music has mixed. And that's what happened, you will hear. First tune is called Kohanushka and the second one, Karagus. Från Stings. Eller? Ja, och då vi, i somras var vi 5 personer från Songlines som var med på ett nu folkmusiklägret.
Och då lärde vi ut en låt från Libanon. Och den heter Ibn Chalabia. Det betyder flickan från Chalabia. Och det handlar om en flicka som sitter under ett granatäppleträd. Och som kan sjunga ju om henne, hur vackert hon är. Hon har en stora, fina, vackra ögon. De ser ut precis som stora mandlar. Varsågod. Jag vill ge en liten bild apropå det här med förståelse igen. För att vi var dels på Rytmus, men sen i Mora och träffade gymnasister där vi gav workshop. Och så innan den här låten, när vi började spela, så sa vi att den här låten, den ska ni lära er. Och de här blickarna som vi fick precis när vi höll på att spela den här låten, tänkte att det kommer aldrig gå. Och sen 2 timmar senare när de sitter och spelar den här låten, med den entusiasmen och glöden i ögonen och helt liksom, det här är det bästa året med om. Den resan, den är rätt häftig faktiskt. Tack Etno on the Road. You're, I just praising you, being so great people. Learn the benefit shall be. Yeah.
I slutet på 1800-talet så var det två herrar, båda hette Andersson, som åkte runt i Sverige och träffade en massa olika spelmän och spelkvinnor och samlade in låtar som sen blev samlingen Svenska låtar, som är, jag vet inte hur många böcker, jag tror det är 20-30 böcker i alla fall. Ja. Och en av de här spelmännen de träffade var Lasse Nilsson i Lyby i Skåne. Och han var en väldigt blygsam och ödmjuk och lite så här tillbakadragen person som inte gjort så mycket väsen av sig, men som var väldigt snäll och omtyckt av folket där i grannskapet. Han lämnade tre låtar, tror jag, till den här samlingen. Och vi ska spela en av dem nu, en vals. Så här kommer en vals efter Lasse. Thank you.
So the next tune is the from Brazil. The name is Forró Brasil. Forró is a traditional dance party of Brazil. And we play so many rhythms of Nordeste of Brazil. But we play fast for the dance. And we bring for Thank you.
från Portugal. Och med det så tänkte vi tacka för er uppmärksamhet. Det har verkligen varit fantastiskt att få spela här i detta vägskäl där så många kulturer har möts under 20 år. Och så får vi också mötas här tillsammans med er. Stort tack!
från andra sidan jorden. Den är jättelätt. Vi ska se. Texten är så här. Men det är lite rörelser till. De är så här, man ska, just det, vi ska skaka på händerna. Och på etno så har vi börjat liksom tänka att det här är som att liksom ge en love shower. Att man sprutar lite kärlek genom händerna. Så om man till exempel inte vill applådera efter ett vackert nummer så kan man göra så här. Love shower istället. Och den här sången, den kommer ända ifrån Nya Zeeland. Så om vi sprutar neråt så blir det love shower till dem i Nya Zeeland. Och vi har faktiskt slutit ett förbund med dem. Om ni kommer till Folkmusikens hus i Rättvik så finns det en monter där med lite olika etnogrejer. Och där sedan i somras så ligger det också en svart sten med lite magiska maori-mönster i. För de hade med sig den stenen och tillika en maori-ceremoni som går till så att man skickar ut den här stenen bland alla 100 etnodeltagarna, eller hur, från hela världen, från alla världsdelar. Och sen så får man skicka in det allra mest kärleksfulla man har i den här stenen och så skicka vidare. Så om ni skulle känna er liksom lite alena någon gång så åk till Folkmusikens hus i Rättvik och ställ er framför den här, för här finns det liksom kärlek från hela världen som man bara kan slurpa. Och en annan fin sak i den här ceremonin, det var att det gick också runt en eldarsporfyr runt alla, hos alla deltagare som de tog med sig till Nya Zeeland. Så den stenen, den ligger lika vackert i Nya Zeeland. Så att vi har slutit förbund här mellan våra stammar, kan vi säga. Och det är det som den här sången handlar om. Så att när vi viftar så här, då betyder det också förbundsslutande. Och det ingår en liten kraftfull handling också. Och Elias, vad säger du? Får vi se? Eller hur? En sån här hacka-ceremoni, att man vet, man ska ladda inför en fotbollsmatch eller något. Jag vet inte om ni har sett den. Det finns den här hacka-ceremonier, då ska man liksom... Så att vi först kärleksfullt viftar lite och sen när den här rörelsen kommer. Vi kan träna lite på den, då viftar man både uppåt och åt sidan. Sprider kärleken överallt. Och då, samtidigt då, så gör vi den här. Oj, hade du mycket? Men vi kommer klara det, jag lovar. Ja, vi provar. Wow, jättefint att träffa dig allihopa. Vi tar den igen, va?